Vi har nu kommit till det kanske mest berömda stället i Marta, vad vet jag. Martas värld. Ja. Och här sitter jag med Ulf Bengt Johansson som har varit här sedan hur länge då? Jag har varit här sedan... Jag har haft detta sedan 79. Ja. 79? 1900. Vad tycker det går om man inte är så? Ja, det kan man säga. Ja. Och då frågar jag dig, Ulf. Vad har du för uppfattning om PR-värdet som Silas Hell ger Martas värdshus? Ja, men jag tycker den är... Sillen har ju funnits här i flera hundra år. Jag har varit här och jag och därför tycker jag den är väldigt bra. Känner du av sillperioder? Ja, jag har haft sådana sillperioder där ute. Vi serverar ju mycket sill. Ja, ja, ja. Nej, men jag tycker det är jätteroligt. Det betyder mycket för marschen. Gästerna som gör den här rundvandringen, de tycker det är väldigt uppskattat. Så jag ser det väldigt positivt. Men det är roligt att höra. Ja. Har du någon uppfattning om du skulle göra en sån här marschansida? Hur hade du gjort den? Oj. Jo, egentligen så har jag... Jag tror jag hade gjort det som en slags mascara. Mascara? Ja. Skara? Ja. Ja? Ja. Och då skulle den vara så... Lite, du vet hur mascara är, det kan rinna lite så. Ja. Mascara ska det vara, den ja. Där stolen. Ja, så. Ja. Så att den är så stark och så fin i smaken så att... Nästan gråter. Då blir det en vacker vind som en skarsill. En sån där lipsill. Ja, det är en gammal lipsill, men denna nya är inte riktigt så. Mascara är lite mer torrare på något sätt. Ja, det är intressant faktiskt. Men ni får väl se vad det blir. Vi får väl se. Och Silens helg i år är faktiskt den 1 juni. Och 2 juni. Det är perfekt. Ja, alltid första helgen ja. I juni. Ja, det är underbart. Ja, man får väl säga så här. Vi sitter just nu vid Ulfs bord på värdshuset ja. Och tittar ut. Detta är den 3 en solig dag i Marta. Jag säger inte vilken månad. Det är inte solig det. Nej, inte i december. Nej. Tack, bäste Ulf. Ja, nej, men det var till. Jag tycker jag uppskattar verkligen att man gör den här sidan sen. Det ligger i tiden. Eller det ligger i Marta. Det behövs. Ja, ja. Påminna som det. Helt underbart. Ja. Tack själv. Man tackar. Man är glad för det.